Jag tycker han ser jätteglad och nöjd ut. Han har släppt ungen fri här. Och se. Han bara, nej nu drar jag. Oj, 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 man gäller ju. Va? Så skoj, nu ska han sticka här. Jag har lagt ut en filt här, men det är som jag sa. Är det kul? Ja. Ja. Jag kastar bak din bandana. Det här är min mössa egentligen. Hej. Första gången jag får känna på gräs. Jag bara, wow. Det var ju torrt här i marken eller? Ja, ja det var det.